25-åriga Fideli har blivit hotad till livet av en man efter att hon lagt upp bilder på sig själv på hennes Facebook-sida. Vi har nu stämt träff med trollet på en plats i centrala Malmö. Har du koll på vad du gjorde den 25 juni i år? Har du koll på vad jag gjorde igår? Nej. Nej, men vad som hände då var ju att du hade en Facebook-konversation på Messenger, alltså med en ung kvinna. Fideli heter hon. Ringer du någon liten klocka? Nej. Ingen klocka? Nej. Det hade du i alla fall, och hon blev ganska upprörd av det, för du skrev ju följande då. Alltså, ta på dig kläder, tjockis, skyld, vidriga kropp och kom inte ut från du väg under 100 kilo. Jag äcklas och skäms över dig. Hoppas du dör. Hoppas du dör efter jag skallat dig. Varför skrev du så? Jag blev våldtagen i mina ögon om henne. Va? Det är vidriga bilder hon lägger ut. Men varför skriver du hoppas du dör efter jag skallat dig? Vad är det hon visar upp? Ska jag acceptera att folk lägger ut bilder som jag inte tycker är attraktivt eller någonting? Men du måste ju inte... Då får väl jag säga min åsikt. Inte om man dödshotar en annan människa. Det är faktiskt olagligt. Ja. Det är ju olaga hot. För att en kvinna lägger upp en bild på sin nakna kropp. För det har ju varit lite nakenbilder och det har varit... Ja, fy... Ja, men nakenbilder. Du behöver ju inte titta på bilderna om du inte tycker om. Ja, men dyker du upp i mitt ansikte får jag väl reagera. Hur dök de upp i ditt ansikte? Men jag får lov att fråga. Exakt hur det dyker upp. Det dyker upp överallt. Ja, de här bilderna har inte dykt upp för mig, så att du måste ju ha sökt dem på något vis för att de ska uppenbara sig. Nej, det har dykt upp i något sammanhang. Men då är väl ett tips, tänker jag. Det är precis som att det skulle komma någon människa här som jag tycker ser opassande ut. Ja. Då är det min skyldighet att berätta att jag tycker den ser vidrig ut. Klapp på dig. Är det din skyldighet? Det är min rättighet. Ja, jag tycker det är en liten fin gräns där. Alltså man kan ju få säga att man tycker att någon är ful. Ja. Men du kan väl jag hålla kan med mig. Dina kläder är väldigt opassande. Ja. Det har jag sagt flera gånger i verkligheten också. Ja, du får säga till mig att du tycker att jag är ful eller att jag har opassande kläder. Men att dödshota någon, det borde väl du av alla människor med din bakgrund och säkerhetsbakgrund och allting. Det borde väl du veta att det här är ju olagligt. Ja, men beroende på... Hon är ju rädd. Då bör kanske inte ska lägga ut massa nakenbild på sig. Och fortsätta provocera. Men det är ju lagligt faktiskt att lägga ut nakenbild. Ja, det är det faktiskt. Ja. Måste man säga det, allt man tänker? Jag tycker det är jätteelakt att folk klär upp sig. Ja. I tre gånger så små kläder eller ingenting. Med en kropp som jag inte tycker är vacker. Men du kan ju bara välja att titta på något annat. Ja, men kommer det? Pang! Ja, men då kan vad du ska jag göra? Jag får väl reagera. Väl precis som det? Hon gör här. Precis som alla andra människor som bara säger så. Ja. Åh gud vad du är fin! Ja, vi har yttrandefrihet i det här landet. Den är långtgående. Ja, det är jättebra. Men du får inte olaga hota någon till livet. Ja, men herregud, varför lägger hon ut sig själv då? Då får hon väl vara väl på tåren. Du kan ju skalla människor till döds. Jag tror det är jättemycket saker. Jag hoppas att du inte har någon avsikt att skalla henne till döds. Nej. Om hon slutar lägga ut bilder helt enkelt. Om hon slutar att lägga ut. Så du menar att om hon lägger ut en naken bild på sig själv, då kanske du kommer förbi att skalla henne? Nej, jag avser inte att använda något våld. Nej. Men för mig, att hon lägger ut massa nakenbilder eller någon annan, då får de ta en kommentar. Min rekommendation till dig är, titta inte på dem. Välj att titta på bilder som du tycker om. Upp. Jag jobbar ganska mycket med sociala medier. Och du vet ju hur algoritmerna funkar. Att ju mer man ser på ett material, desto mer matas man med det. Så tittar du mycket på nakenbilder och av tjocka tjejer. Sitter du påstår att jag sitter och tittar på nakenbilder? Nej, men du har ju är det det du påstår? Det är du som säger det. Du har fått upp de här bilderna. Du har ju fått upp de här bilderna. Det var ju du som sa det till mig. Att det dyker upp i flödet? Ja, och jag menar... På ett eller annat sätt, ja. Och nu står det här och påstår att jag sitter och tittar på nakna tjockisar. Det är ju du som har sagt det till mig. Att de här bilderna har dykt upp i ditt flöde. Och det är du som sa att det kommer upp när man söker på det. Nej, jag säger så här. Att när det tycker jag är ett jätteotrevligt påstående. Det är inget påstående, så det fungerar. Algoritmen är ju så att ju mer du ser på ett sorts innehåll, ju mer kommer ju det upp i flödet. Så jag har faktiskt aldrig fått upp någon bild på naken tjej tror jag överhuvudtaget i mitt Facebookflöde, för jag brukar inte titta på det. Nej,